Sevgili bir o yere kendi kontrol nedeniyle geldi. Ya yiyemem lan. Patrik, det är koll på det, men det är i alla fall Karlsson i ledningen. Nu ska jag hitta han 65, han absolut inte var med, men det var ju flyttat om lite. Det är 71 i alla fall på andra platsen, Pelle Göransson från Bokstolm. Han är 27 poäng. Johnny Karlsson från Malmö-Kvik är det som ligger på andra platsen. Så ska det vara. Och här har vi två stycken som vill krama om varandra lite. Fortfarande Kenneth Karlsson. Kenneth Karlsson då fortfarande i ledningen före Johnny Karlsson. Det är två slutvarvet då. Sen är det 147 som kommer åka på matchtaggen. Då har gått han varv kvar, gamle Kenneth Karlsson. En riktig herre. Och inte minst han, han vände dansat den där mannen. Ruskig duktig på dansan. Och nu sjunger han till mål här med folkvagnen. Och så ser direkt Karlsson på 25 pinnar. På andra platsen då, Johnny Karlsson är på Malmö-Kvik, 3 på 9, Pelle Göran på Bokstolm och 4 med